Välkommen till en ny video på våran kanal. Idag ska vi göra smakpuréer, 4 månader plus. Alltså kan du göra det här när ditt barn har fyllt 4 månader. Sen är det väldigt olika när man börjar och så. Men de här är så kallat att du kan göra när de är 4 månader barnet. Och fördelen med smakportioner, det är ju att de ska få mer öppetsinnande intresse för olika smaker, att de inte ska stänga olika smaker ute eller så. Just därför ska man inte bara köra en och samma smak, man ska testa sig fram. Och det ska vara roligt att äta helt enkelt. Och det är ju ändå smakportioner, så det är inte större mängder. Men eftersom att vi kör från 4 månader till 6 månader, med det glappet där kan vi säga att vi gör den här maten. Sen kan jag göra en annan video när de blir äldre, men den här är för 4 månader plus helt enkelt. Men det är helt enkelt när barnet börjar närma sig 2-årsåldern så heter det någonting som de kommer in. Det är en stadie de kommer in som heter neofobi. Det är alltså om att de stänger ut vissa smaker som de inte gillar. Och fördelen med att börja då i tid med alla olika smaker, även bästa smaker, inte bara söta smaker, det är att de får ett intresse för att väcka upp det, så de inte stänger ute alla de delarna. Så att jag har dukat upp en massvis med mat, så jag tänker börja med att göra en gröt. Och jag har ju gjort, jag har gjort isen innan, så jag tänker bara göra hälften av det här. Och allting jag gör så kommer jag skriva ner i recepten och så i beskrivningen. Så jag kommer inte säga måtten eller så, jag kommer bara skriva varför jag använder det och så vidare, vad jag gör för någonting. Men till exempel som gröt, vi vill ju göra allting via killarna från grunden kan man säga. Även med gröten. Och med gröten är ju det här med, om man köper en köpt gröt så är innehållen bland annat järn. Och järn är väldigt viktig för barn. Och då finns det någonting som heter paltbröd. Och paltbröd, det är alltså torkat blod. Så det är väldigt, väldigt rik på just järn. Och då är det helt enkelt att man tar ett med paltbröd, du mortlar ner dem så att det blir liksom ett fint pulver. Och sen så havregryn, och det här havregrynet ska jag också mixa ner. Så det också blir ett jättefint pulver. Så då blir det helt enkelt så här. Så det tänker jag börja med. Och skillnaden till exempel på köpt och som vi har här. Du får mer järn i om du är eget. Sen tänker man även tillsätta olivolja. Just för att det är bra med omega 3 och omega 6. Och sen är det även, brukar jag tillsätta till exempel, jag kommer göra det sen senare, som med bär och så. Just med fruktpuréer och så, så brukar jag köra en liten klick i så det blir lite roligare än bara massa gröt. Så lite gröt och sen en liten klick. Fruktpuré brukar jag köra till killarna. Och så brukar jag även köra kanel och kardemumma i också, så det blir lite god smaksättare. Men så allt som allt kan vi säga, Robert räknade ut på det där vad som är fördelen om man ska köpa gröt eller göra egen gröt. Och fördelen är att göra egen gröt. Det är mycket bättre än att köpa. Så varför inte? Så jag ska visa er hur jag gör våran gröt. Och allt det här, det är ju så mycket lättare än vad man tror. Jag förstår inte det här med att det ska vara så fint med att man gör mat. Det är inte, eftersom det är så mycket lättare. Och ni kommer förstå vad jag menar efter den här videon. Men vi kör igång med den här. Så det är super super lätt. Så att om du har en stavmixer eller en sån blender, så mixar du till allting helt enkelt bara. Så var vi klara med själva gröten. Och då är det bara till exempel som att köra lite klick olivolja när det är dags för servering. Även till exempel jordnötssmör också, så får man också bra fetter i. Så att superlätt. Och då kör vi ju att vi har den i en sluten burk. Så är det liksom bara att koka när det är dags eller köra i mikron. Det är vad man vill helt enkelt.
Sen kommer jag gå på bland annat en rotfruktpuré. Lite potatis och ärtor, palsternacka och majs. Och så potatis, jordnötssmör och även broccoli. Och sen potatis, banan, jordnötssmör och broccoli. Då har jag plockat ut allting som innehåller rotfrukter. Så ska jag koka allt tillsammans istället för att göra ett recept i taget. Om man bara gör det här receptet till några måltider till exempel. För det här kommer bli så mycket mängder som man kommer behöva frysa in. Men visst att jag bara gör den här, absolut, gör jag en åt gången. Men eftersom jag har väldigt många recept här så gör jag allt i ett kan man säga. Och sen sållar jag ut. Och sen med bland annat fruktpuréerna typ som jag brukar köra till gröten. Det gör jag sen. Men så plockar jag först bara ut för sig potatisen. Så att jag kommer skala det här och börja även på resterande och koka upp det i olika byttor så jag har lite separata delar. Och så kommer jag hacka dem i små tärningar eftersom att det går mycket snabbare att koka det. Och sen är det även ett tips med att istället för att ha en djup sked när de är som 4 månader och så, 4-5 månader, det är att ha en platt sked eftersom att motoriken har inte utvecklats ännu med att den når ner, att överläppen tar ner kan man säga. Eftersom att den är väldigt djup den här djupare skeden. Så använd en platt sked till en början. Sen så när motoriken har börjat utvecklas, då kan du börja använda en djupare sked helt enkelt. Självklart går det med en djupare sked, men det är ett tips att man kan börja köra platt sked när de är så små. Jag kan även länka vilken sked vi använder för pojkarna. För vi använder ju en platt sked och vi kommer byta ut sen senare helt enkelt. Kanske vid 6-7 månader. Vi får se helt enkelt. Jag brukar istället för att ta vatten först så brukar jag måtta kan man säga med det jag ska koka. Eftersom att du ska koka, alltså du tar inte väldigt lite, men så att själva det du kokar, det täcks, det räcker, inte mer eller mindre. Så att bara det som du ska koka, som i det här fallet, potatisen täcks. Eftersom att sen det du ska mixa, för du ska även ta själva det spadet kan man säga. Och sen var också noga med att röra runt så att inte det bränns fast i botten. Och även där inget salt eller något sånt där till. Och sen ett lock. Och sen tänker jag fortsätta skala resterande och koka det i separat. Så när bland annat den här, med de här rotfrukterna så kan jag liksom slänga i allt som allt eftersom de har ungefär samma kokningstid. För du ska koka det tills det börjar liksom mjukna upp kan man säga. Så att håll på potatisen så den inte fastnar och även att den, så att den blir mjuk. För sen är det bara att låta det svalna. Visste ni att som barn, ni kanske har märkt när barn äter, framförallt väldigt små barn också, att tungan åker in och ut. Så att när barnen precis börjar lära sig äta, just därför har man ju som puré och sen så kan, när barnen blir äldre så kan man ju köra lite puré med pyttemjukade bitar och sen så börjar man trappa upp tills det blir mer matigare kan man säga i konsistensen. Så att man börjar ju så att säga, så nu är det bara puré, verkligen puré mat. Och det är ju för att de där ska lära sig, för deras tunga åker in och ut och de ska lära sig förstå vad de ska göra med maten. Och därför kan det väldigt mycket bygga ganska kladdigt och allt det där. Och visste ni att det är ungefär vid 3-4 års åldern de är fullt utvecklade? Det är ju helt galet. De är ganska gamla då egentligen. Så att det är först då de är fullt utvecklade kan man säga. Men just det här med tungrytmen kan man säga. Eller ja, hyfsat utvecklade med just den delen med
tungan kan man säga. Men jag fortsätter att skära i mer tärningsliknande delar, så går det mycket snabbare att koka. Om ni vill att jag ska göra en sån här sen när de blir 6 månader och så kan jag jättegärna göra det. För då är det lite annat. För nu till exempel så är det ju endast för att väcka upp sinnena, smakerna och förbereda dem för det. Sen så när de är, som nu till exempel, så ska man ju ersätta med måltid till exempel. Och även där om ni precis börjat med smakportioner, blanda i lite bröstmjölk eller ersättning i den. Så bland annat till exempel, jag brukar köra ett mat, varje mat, så blanda i lite ersättning eller mjölk. Och även där till exempel med gröten, att du blandar i lite med gröten för att de ska känna igen smakerna och så. Och sen så kan du också göra det bara för att få den konsistensen du vill ha. Om det är lite tjockare konsistens så kan du blanda i lite mjölk för att få den till den konsistensen som du vill ha till just ditt och dina barn. Skål, det som har kokat klart, och låter det svalna lite innan man mixar det. Så kan du bara ta ett vanligt deciliter mat från den här kokta potatisen som är klar och ja, separera dem. När man lägger upp så här varje recept så kan man ta en bild också innan man börjar ta saker. För att om jag inte kommer ihåg vad den här innehåller eller hur mycket och så vidare, så kan jag bara kolla på bilden. Så kan man snabbt bara veta vad som ska vara vad och så vidare. Första, så låter de svalna innan jag börjar mixa dem. Så nu kommer jag göra en osötad äppelmos och även en fruktpuré med bland annat äpple, päron, hallon och även bra fetter. Och sen även en mangopuré ska jag göra. Och så kokar man dem på lite vatten så de bara täcker, som i det här fallet äpplena, tills äpplena blir mjuka. Och sen så låter dem svalna. Och det här brukar jag bland annat stoppa i någon klick i till exempel deras gröt. För den gröten ska bli lite roligare så. Och ett tips också är att man kan ta ner lite kanel eller kardemumma i äppelmosen, kan man också göra. Men jag brukar göra den blandningen sen, som jag brukar göra gröten, koka gröten, så tar jag ner lite kanel eller kardemumma eller både och. Men man kan ju också, om man bara äter äpplen, så kan man ju kanske vaniljstång eller ja, kanel eller kardemumma. Då är sista kokning. Och sen den här mangon, den är verkligen simplett. Du hackar upp den, mixar den och sen är purén klar. Så att den här tänker jag att jag inte behöver visa, eftersom att du skär den, mixar och den är klar. Men mango är i alla fall våra killars favorit, verkligen. Och sen även, det kör jag också som
kosttillskott med D-vitaminer, droppar. Och sen bland annat gluten till exempel. Vi kör ju smörgåsrån. För det är jättebra att börja med lite gluten i tidigt skede också. Eftersom man börjar med gluten, då blir de inte lika kräsna eller känsliga för framför allt. Och det finns ju i gröt. Eller såna här, så kan man hålla i den, så kan man tugga på det. Ja, med lite mys på tänderna och så. Så att den mjuknas upp liksom. Jag tänker fortsätta mixa allting för att ja, det ska bara det mesta ska in i frysen och lite in i kylskåpet för att det kan få, efter det, hålla i 2-3 dagar om det är i kylskåpet. Men allting ska typ in i frysen så att vi har så det räcker. Så när det bara att ta fram, tina, värma och ska äta så slipper ni laga små åt gången hela tiden. Och så brukar jag även skriva upp vad för någonting för varje kub eller så. Och om ni inte vill ha en fryskuber så finns det ju sånt som är menat för barnmat att frysa in till exempel. Jag kan länka det nedan och även sked, den platta skeden som jag pratade om. Ja, men det här var typ allt och om ni gillade det så like gärna upp den här videon. Och om ni vill se en till sån här fast med för 6 månader så berätta gärna det. Så vet jag det, så ska jag bara mixa klart det här och sen är det klart. Men ni får ha det så fint. Hej då!